En höger, en vänster. Långt cut. Break. One, go. Två left. Fem höger. Två vänster. Sharpen till hairpin right. Sharp. Long cut. Tre left. Wow, what a pick. Två höger. Åh, det är bra. Okej. Hairpin vänster, hairpin höger. Till en hairpin vänster. Wow. Sen tre höger. Två vänster, sharpen. Två höger till en hairpin höger. Sen fyra vänster, sharpen. Tre höger, narrows. Verkligen svängelska det här. Två vänster. Widens. Tre höger. Nej, tre vänster. Fyra vänster. Två höger. Tre höger, sharpen. Tre vänster, sharpen. Tre höger. Fyra vänster. Tre höger, 100. En höger, en vänster. Långt cut. Break. Good save. Tre höger. Tre vänster, 30. Två höger. Två höger igen. Fyra vänster, sharpen. Tre höger, långt cut. Tre höger och sen fem vänster. Fyra höger, tighten. Två vänster. Två höger, dot cut. Fyra vänster, caution. Bridge. Narrows. Fyra vänster, sharpen. Fem höger, dot cut. Fyra vänster, sharpen. Och sen till en vänster. Ja. Yep. Oh! Whoops. Sorry for that. Oh. Let's see. Okej, vi hoppade ut. Okej, nu är jag på igen. Tre höger. Tre vänster, tre höger, tighten. Tre höger, tre vänster, 100. Fem vänster, fyra höger, don't cut. Fem vänster, sharpen. Oh, don't cut, you said. Ah, don't cut, kanske det. Nej, cut. Cut, cut. No, tre, tre, tre. Don't cut. Tre höger, don't cut. Yeah. Wow. Sex höger, cut. Don't cut. Två vänster. Fyra höger, hairpin vänster. Square höger. caution, bridge. Narrows. Två höger. Fyra höger, tre vänster, fyra höger, nej vänster, narrows, kringelkrok, caution, två höger, bridge, narrows, fyra vänster, tre höger, tre vänster, sharpen, ja, en höger, hairpin vänster, två höger, två vänster. Yep. Flat, fem vänster, ja vet fasen, höger tre, fyra höger, fyra vänster, sharpen, höger tre, don't cut, två vänster, sharpen, tre höger, fyra vänster. Fem höger, sharpen 30. Fyra vänster, fem höger. Nej, fem vänster. Tre höger, dot cut. Fem vänster, fyra vänster sharpen. Fem höger, sharpen 150.
Fem vänster. Fem, fem höger 80. Fyra vänster bump. 150. Fem vänster, två höger. Fyra höger, fyra vänster bump. Eller jump. Ja. Det är nog bump. Fem vänster, 150. Fyra vänster, finish. Åh, oh, what a stitch! Åh, ja. Åh, bra gjort. Åh, snyggt. Whispering ghosts are hiding in the closet. Little monsters under my bed. All my toys are starting to move. Laughing boy.